Hej! Det är andra gången jag står här på den här scenen i Sävsjö. Jätteroligt! Jag har varit här med Hanna och Wow-teamet där och pratat om... Jag tror det var nyanlighet, var det inte det då? Ja. Och hur många år sedan är det? 4, 5? Ja! Ja, då pratade jag om det. Och sen var jag med er i Gamleby nu senast också, för några månader sedan. Så det är jättekul att få vara tillbaka i kvinnokonferensernas flow, som man kan säga. Och det är fantastiskt att ni är här idag med tanke på att allt som bara ställs in överallt. Jag bor ju uppe i Stockholm och där är alla livrädda för allting. Och där... Så det här är som frihet, känns det som. Här är det alla bara tar för sig och... Klart att man kan känna oro så, men det får inte gripa tag i oss. Vi är över den här oron. Det är ingenting som vi står in under. Jag talade ut, satt med några kvinnor. Var det dig? Ja, vi sa att vi läser ut psalm 91 varje morgon. Ja, 91, ja, precis. Att Herrens beskydd. Det är så starkt att bara få landa i det. Det finns en skatt med Guds ord. Att få gömma sig i Guds ord och äta Guds ord. Så det är jätteskönt att få vara här. Det är helt annan stämning än i Stockholm. Så här är skönt, känner jag. Där satt alla med munskydd på tåget i morse och masker och grejer, så att man har sett allt möjligt tokigt. Så att ja, nu är vi här. Jättehärligt. Gunilla Svensson heter ju jag då och jobbar som lärare till vardags. Jobbar som högstadielärare och nu har det varit mycket kring det här med skolan, om de ska stängas eller inte och hur det blir, men vi fortsätter. Jobbar på högstadiet där, så vi har lärt oss allt det här med webbkameror ifall att det stängs, så man kan videofilma och skicka hem till dem och ha med dem hemifrån, de som är sjuka, för det är många som är sjuka, mycket personal också. Men skolorna ska inte stängas, tack och lov, utan vi fortsätter, tror jag, som det ser ut som nu i alla fall. Jobbar 80% och sen så reser jag på 20% på fria kallelser ut och talar om mest new age och nyandlighet och hur man möter de här sökarna och hur man vinner dem. Det är ofta det som jag får prata om. Men nu är det så härligt, för nu får jag prata om något helt annat. Den här konferensen heter Överlåtelse. Och det är ju också ett fantastiskt stort tema. Jättestort ämne att få tala om. Och det gör någonting med en själv där man får kliva in i de här temana, tycker jag. De här rubrikerna. Var är jag någonstans i min överlåtelse? Vem är jag liksom? Så ni ska veta att jag står här med bävan och talar precis lika mycket till mig själv i allt det här med att leva överlåtet. Och vara liksom desperat efter Jesus i den här tiden som vi lever i nu. Jag är med i Södermalmskyrkan annars. Och lite så ser mitt liv ut. Mycket jobb, mycket nyfrälsta tjejer att ta hand om. Mycket cellgrupper och mycket ute och resa och predika och mycket skola. Desperation har jag kallat det här tema. Desperation efter Jesus. Att bli desperat. Vad innebär att vara desperat? Att leva i desperation. Vad innebär det att överlåta sitt liv till Jesus och bli desperat i det? Jag vill att du tar upp ditt anteckningsblock, din telefon eller någonting. Nu ska du få skriva lite, för jag tror att jag har lite tid på mig. Gör en skala 1-5. Eller gör den i huvudet om du inte vill skriva. Du får välja själv. Hur desperat är du efter Jesus om du sätter dig själv på den här skalan? Var befinner du dig? 1, 2, 3, 4, 5 då är man ju maximalt desperat efter Jesus. Och man nöjer sig med inte mindre än att man blir förändrad och förvandlad. Var befinner vi oss? Var befinner du dig? Och vad behöver du göra för att komma till max? Vad behöver jag göra för att bli desperat? Behöver jag gå ut i öknen som Camilla pratade om? Jag tycker att det blev ju så positivt med öken helt plötsligt. Att det är där man kan förändra sig, där man kan få bli förvandlad. Det är där Gud kan få tala till en. Öknen är ju, man vill inte ut dit och människor som är inne i den här öknen. Man lider nästan lite med dem. Men efter din predikan så känner man att Gud förvandla mig. Ta mig dit så jag får bara leva i den här tystnaden, den här hungern, den här törsten. Så att jag kan bli förvandlad och överlåten och desperat.
Och vad krävs det för att du ska bli desperat efter Jesus? Vad behöver du göra, tänker du? Om du tittar på din skala, om du har satt dig själv på 3 eller 4 eller 2. Vad behöver jag göra för att bli det här liksom 100% för Jesus? Ta en minut och vänd dig till din granne. Prata lite om var du befinner dig. Nu är vi bara tjejer här så vi kan dela lite frimodigt med varann. Var befinner vi oss? Och hur blir vi desperata fullt ut? Åh, vad underbart. Det är som i skolan. Alla sätter igång och diskuterar. Wow. Det här var tydligt ett ämne som man kan prata om, tror jag. För vi vill ju bli desperat efter Jesus. Vi vill ju komma vidare i vår relation med honom. Det är det allt handlar om. Att få bli det där 100% överlåten. Att få bli det där desperata. Är det någon som vill säga någonting? Så bara säg, vad krävs det av oss för att komma till nummer 5? Någon som vågar säga något? Ja! Ta tid med Gud! Exakt! Det krävs ju det. Och det är det som vi fuskar med. Vi tror att vi ska ha de enkla, snabba vägarna. Något annat som krävs att du ska bli det där desperata. Få den där överlåtelsen. Att göra sig beroende av honom. Vi vill ju gärna klara oss själva. Ja. Precis. Det som är så obekvämt. Ja. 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 Precis. Då blir man. Ja, visionen, precis. Det är så många vägar. Och var ska jag gå? Var är min vision? Exakt. Så bra. Och där har vi någon i bak. Ja. Ni vet när man är nyfrälst liksom, eller när man umgås med nyfrälsta. Alltså de bara älskar Jesus så mycket. De strålar ju honom. Att vi får komma dit. Vi är så bekväma och gamla i de här hjulspåren. Så bra. Japp. Amen. Hör ni alla nycklar nu? Nu får ni skriva upp för jag behöver nog inte predika sen. Att söka först Guds rike. Ja, vi hade någon här också. Precis. Ofta skäms vi så mycket och tycker vi är så dåliga liksom. Men börja där du är. Precis. Gå på det. Att inte bara tala om Jesus utan tala med honom. Att inte bara säga jag älskar Jesus utan att titta in hans ögon. Jesus, jag älskar dig. För då händer något med mitt hjärta och någonting med hans hjärta. Ja, den där personliga överlåtenheten. Precis. Fantastiskt. Ja. Det är för mig med. Mobilen, det är det första vi tittar på, det sista vi liksom somnar med. Ja. Vet, bara man sätter igång de här samtalen så sätter man igång en process med sig själv, tror jag. Och bara det gör ju att man, ja men jag har ju faktiskt en bit kvar.
För nu delar vi så mycket viktiga nycklar med varann. Så bra. Jag tror, vad betyder det liksom att bli desperat? Jo, men det är ju till vilket pris som helst. Det är det handlar om, precis som ni har sagt här nu då. Att man, det är någonting man verkligen sträcker sig efter, någonting man verkligen vill. Man nöjer sig inte med mer än mindre än att det blir en förändring. Och när vi börjar bli desperata efter den där förändringen, då kommer vi få till det. Ni vet Jakob som brottades med Gud, han sa, jag nöjer mig inte med mindre än att du kommer att välsigna mig. Att vi inte nöjer oss utan vi sträcker oss vidare. Då kan våran gamla slentrian kristendom bytas ut. När man bara ser den här förändringen, man är villig till förändring. Och det var ju någon som sa det här, att vi behöver förändras, behöver testa lite nya grejer. Och det är det som är så jobbigt. Och jag tror att den här tiden är till nu för att förändras. Det är nu det är dags att bli desperat efter Jesus. Och jag tror kanske den här tiden som är nu, att Gud använder den för att nu behöver vi verkligen söka Gud. Gömma oss i honom. Söka Herren. Vad är det för tid som är nu liksom? Och var har jag min identitet och min trygghet? Det här driver oss att bli desperat efter Jesus. Så det är en märklig tid vi har gått in i. Men Gud använder den för våra hjärtans skull. Jag vill att du slår upp med mig Markus 16:7. Markus 16:7. Markus 16:17 ska jag säga. Inte 7, 17 där. Det här är ju när Jesus talar om att vi ska gå ut i hela världen och predika evangelium. Och så står det då i vers 17 där. De här tecknena ska följa de som tror. I mitt namn så ska de driva ut onda andar. De ska tala nya tungor. De ska ta ormar i händerna. Och om de dricker något dödligt gift så ska det inte skada dem. De ska lägga händerna på de sjuka och de ska bli friska. Alltså jag bara, när man tittar på allt det här, det är så mycket som det ska följa den som är troende. Alltså hur många av de här tecknena lever vi i? Alltså då har vi ju långt till 5 känner jag. Om vi liksom alla de här grejerna ska följa den som är troende. Den som lever i Jesus som har blivit förvandlad. Det här är liksom tecknena på att vi är frälsta. Och jag kände när jag läste det här och fick nya glasögon och började läsa igen. Jesus förändra mig. Gud, jag vill leva i det här. Det här är våran kallelse. Det här är för alla. Så du kan ju bara fråga dig själv, vilka av de här tecknena följer mig? Ja, jo, men det är kanske att jag talar nya tungor. Jag har bett för några som har blivit friska. Men alla de här andra grejerna här, det ska följa oss. Smith Wigglesworth sa i någon bok som jag har läst, får du rätta mig Camilla, att så fort vi ser att det står ett skall i Bibeln, då ska vi ta det till ett löfte. Då är det så. Det är så viktigt för Gud när det står ett skall. Då är det bara, yes, då tar jag det. Det kommer det bli så. Åh. Jesus, det här är min bön. Att få komma dit hem. Och jag vet att när jag satt på tunnelbanan för ett tag sedan. Jag hade läst på morgonen. Liksom, jag var inne i apostlärningarna och kände bara, det här är min melodi. Liksom. Apostlärningen, det är ju den tiden man vill leva i också. De här frimodiga apostlarna som gick ut, som har blivit fyllda med anden. Och som gick ut och la händerna på de sjuka och de blir friska. Och då sitter den där lame mannen vid sköna porten där. Och Petrus säger till honom att, jag har ingenting att ge dig, men det jag har, det ger jag dig. Ställ dig upp och gå, liksom. Du är botad. Och mannen är botad. Och så satt jag där på tunnelbanan och var så fylld av det här jag hade läst på morgonen. Och så in på tunnelbanan så rullade en man som är multihandikappad. I liksom, jag vet, han hade händerna så här och benen så här krokiga och han satt där. Och så slog han på sin CD-spelare eller någonting av någon Spotify-grej där. Vem ska jag tro på Thomas Delevas gamla låt liksom. Och där bara ekade hela tunnelbanan. Och där satt han så här multihandikappad. Och jag kände bara att Jesus, jag har precis läst att man ska, som Petrus gjorde, bara gå fram och lyfta honom i handen och jag kan be för det. Var helad, ställ dig upp och gå. Men jag satt där
Och jag kände hur tårarna kom, för jag blev så irriterad på honom att han hade rullat in precis där jag satt den här morgonen. För jag hade inte tro att göra någonting. Och ändå hade jag läst på morgonen exakt liksom det här och blivit, yes, det här är min melodi. Amen. Och så bara sitter han framför mig. Och jag vet att tårarna rann ner och bara tänkte, kan han aldrig gå av? Jag klarar inte att få se honom. Kan han inte rulla ut någonstans? Liksom? Jag vill inte sitta här på tunnelbanan. Så jag nu går fram. Nej, jag har ingen tro att be för honom. Och så kom jag till jobbet och mina kollegor bara, vad ser helt uppriven ut, Gunilla? Jag ber ju inte för människor. Det jag liksom överlåter mig till, det gör jag inte. Och jag kände sån desperation, sån förtvivlan. Och vad hade jag kunnat förlora? Jag hade kunnat gå fram och bara, jag vill bara ge en kram. Vet du, tro på Jesus. Eller liksom bara, jag tänker på dig. Eller Guds välsignelse. Jag hade bara kunnat sagt något. Nej, istället satt man där och bara tittade ut och sådär. Jag tror Gud vill skapa tillfällen och ge oss utrymme att vi vågar. Och jag tror att när vi vågar och tar de här lufterna till oss och vågar testa och gå små steg, då kommer det ske. Men där och då satt jag fast. Jag tänker på det du talar om, Camilla, också. Det här Israels folk, de levde ju i öknen där så länge. För de var inte villiga till förändring. De var inte tillräckligt desperata för att komma in i landet som flöt av honung och mjölk. De var inte tillräckligt desperata. De var hårdnackade. Och Moses hade följt upp med det här folket. Vi ska inte vara sådana. Vi ska vara villiga till förändring. Till att bli desperata efter Jesus. Och inte nöja oss med mindre. Men det här folket strosade omkring där och gick runt, runt, runt. Så de kom inte in i det här som Gud hade tänkt för dem. Och så tänker jag på Moses och Josua. Hur var de här två gudsmännen? Jo, men Gud umgicks ju med Mose ansikte mot ansikte. Han fick ta emot budorden. Han var inne i templet och tabernaklet och han bad ansikte mot Gud, med Gud. Och så tänker jag på Josua. Det stod inte att han umgicks med Gud på det sättet. Men vad gjorde han? Jo, men han dröjde kvar i tältöppningen i templet när Guds närvaron hade fyllt templet, när Moses hade varit där. Moses gick ut och skyndade vidare till sina sysslor. Josua dröjde kvar, står det. Dröjer du kvar i Guds närvaron? Det är där vi får till en förändring. När vi stannar kvar med Gud. Ofta är det liksom att det är 10 minuters lovsång och sen så drar man iväg. Eller eftermötet håller på, men man ska ut och göra någonting annat. Du sitter på morgonen, ja, men nu har jag varit en kvart med Gud, en halvtimme, nu måste jag gå. Men då kanske Guds närvaro har fallit. Har vi tid att stanna kvar? Bli desperat efter Gud, jag nöjer mig inte med mindre. Jag känner ju att du är här nu, det är tid att förändra mig, Jesus. Förändra mig. Jag känner att den helige ande här, det är där man kan börja överlåta sig. Det är där man börjar höra Gud tala. När man inte skyndar ut eller blir avbruten med sin telefon, som du sa. Josua dröjde kvar. Han ville ha det Moses hade. Så han stannade i närvaron. Hinner vi stanna kvar? Det kan du fråga dig själv. Jag vet att jag var i Värmland och predikade för några veckor sedan. Och kom till en församling där som ville att jag skulle tala om nyanlighet och New Age. Och sen gjorde jag en inbjudan och de fick komma fram och de fick överlämna sig till Gud och sådär. Och det var en församling där det var väldigt mycket folk och det var liksom mycket grejer som de pysslade med där. Och de 8-10 som kom fram, de grät allihop när de kom fram. Och jag märkte att alla som jag betjänade, de började också gråta över. Och frågade Gud, varför gråter jag? Och alla de här sa att det är så mycket verksamhet. Vi gör så mycket grejer, men jag har inte tid att stanna med Gud. Jag älskar att betjäna barnbarnen. Jag älskar att baka kakor och serva. Jag älskar att vara liksom, att ta upp kollekten och vara i kyrkan. Men det här med att ha egen tid med Gud. Och det där talade till mig. Att det är ofta så mycket verksamhet som vi tror att det är det som är liksom Jesuslivet. Det är viktigt att göra grejer, men din kvalitetstid med Gud. Din egna stund med Herren. Bli desperata efter att få höra Gud tala. Efter att få tid med honom. Där blir vi starka i Gud. Vi ska bo i hans närvaro. Bo i hans ord. Det är där vi bygger.
Det där en villighet kommer till av förändring. Jag tror att vi behöver planera våra liv. Ofta lever vi på och så tänker man, nästa vecka ska jag fasta. Nästa vecka ska jag ta lite mer tid i bön. Ja, men vi ska åka på en konferens. Då ska vi göra det och då ska vi fasta och då kommer det. Nej, men alltså, vi behöver planera våra liv. Vi behöver planera vad vi ska göra med Gud också. Du planerar in när du tränar. Du planerar in dina symöten och dina cellgrupper. Symöten kanske man inte har numera. Inte i Stockholm i alla fall, tror jag. Men jag tänker här på landet. Jag vet inte. Ja, men bakgrejer och sådär. Man planerar ju in allt det där. Men vi behöver ju planera in. Här ska jag vara med Gud. Den här eftermiddagen är för Jesus. Den här veckan ska jag fasta. Vi behöver skriva in saker. För gör vi inte det så ramlar det på. Och så glöms det av. Köp en sån där almanacka som Emily har. Med alla möjliga kalendrar och grejer. Bara skriv in grejer. Här är min tid med Jesus. För livet är inte snällt mot oss. Det ramlar på liksom. Och man hinner inte reflektera ibland. Och så känner man sig fattig i anden. Så har man inte tagit den här tiden. Vi har alla fått 24 timmar. Alla har vi 24 timmar. Jag har inte tid, det hör man ju ofta. Men vi har alla 24 timmar. Frågan är hur vi disponerar. Hur vi använder de här timmarna. Du har 8 timmars jobb, det är ju normalt. Och vi har 8 timmars sömn. Vila. Och sen har vi 8 timmar för oss själva. Vad gör vi med de 8 timmarna? 8 timmar på jobbet, det måste vi ju vara liksom. Och 8 timmar behöver vi för att vila och sova. Men de andra 8 timmarna, det är ju ganska mycket tid. Får Jesus 10% av dem? Det borde han ju få, tänker jag. Så man får 10% av annat liksom. Eller vad gör jag med dem? Planera in. Börja bokföra dina grejer. Jag tror att det första området som behöver förändras i vårt liv för att bli desperata och komma till 5 där som du sa, Susanne, det är att vi behöver få ordning på vårt böneliv. Det är nog det primära och det viktigaste. Komma tillbaka till de urgamla sanningarna. Alltså det finns inga genvägar. Jag var hos Hanna och Markus i somras. Och jag vaknade varenda morgon där. Nu sov jag 2 nätter tror jag. Men klockan 6, mitt i sommaren, så bara åra la bara legender religia. Och härligt om jag på ber. Och där låg jag och sov. Ja, det var liksom varenda morgon. Att vi lever så här, sa Hanna. Att vi bara tycker det är så vackert, Hanna. Ni lever verkligen i bön och överlåtelse. Och jag ser att jag vill också komma dit. Jag lever mycket i bön. Men det här, det tog mitt hjärta. Det var liksom, det var inga sommarlov man sover ut, utan det var tidig morgon liksom. För vi älskar att sitta med Gud, vi älskar att höra honom tala. Och det var kaffebryggan på och så var det bönemotorn. Wow. Och jag tänker bara det här, Hanna, att du har drivit igenom den här konferensen, vilken överlåtelse. Du har en desperation efter Jesus. Alla stänger ner allting och är rädda. Men du har drivit den här konferensen och har fått till den tillsammans med dina andra 2 gudskvinnor här. Och ni har stått på barrikaderna för det här. Jag tycker det är fantastiskt. Woo! All ära och heder åt dig. Att du lyssnade in Gud. För det är så lätt att lyssna in vad alla andra säger. Men Gud vill att vi ska ha det här. Amen. Mm. Det första som behöver förändras i våra liv för att få till desperationen i våra liv, som jag sa, bönelivet. Du kanske behöver stiga upp 10 minuter tidigare på morgonen. Överlåta dig lite mer åt Jesus. Du behöver ställa väckarklockan kanske. Du kanske behöver köpa en ny bibel, lite olika översättningar. En bok som Emily har där man kan skriva in vackra saker, liksom vad Gud säger. För det är underbart att sitta med Jesus. Det är spännande. Han talar. Han vill visa dig nycklar. Han vill visa dig visionerna när vi väl sätter oss. Och då behöver man kanske ha en bok att skriva i med lite olika färger. Nu är vi kvinnor här. Vi tycker ju om det här att måla och kladda och rita och grejer. Tänk att de flesta av oss gör. Och har vår egna lilla bok liksom. På vår padda eller kanske en, liksom, en drömbok eller vad vi har. För det är fantastiskt. Det här är min viktiga bok med Jesus. 2020, det är min bok med Herren. Och så får man slå upp den varje morgon. Jesus, vad vill du säga idag? Vad är ordet för den här dagen, Jesus? Jag hörde att man kan sätta namn på sin dag.
Det här är en glädjens dag. Ah, men det här ska vara en glädjens dag, Jesus. Man kanske vaknar och är lite så här tung. Nej, jag vill inte gå under det här att det är tungt idag, att människor är liksom ledsna. Jag vill ha glädjens dag, så jag talar ut att det här är glädjens dag idag. Då skriver man upp det. Det här är glädjens dag. Sätt ord på dina dagar. Sätt ord på det du vill se. Tala ut. Börja den förändringen här uppe och få till det på riktigt. Då tror jag att vi kommer höra Gud tala. Jag tror att vi kommer bli förändrade och förvandlade om vi får ordning på såna basic grejer som vårt böneliv. Vi kommer be och vi kommer se resultat. Det andra området som jag tror behöver förändras för att bli desperata och få till den här överlåtelsen, det är sinnets förändring. Alltså djävulen älskar att lägga ner lögner, förvirrade tankar, liberala tankar. Och så, det är så finmaskigt som man har så svårt att avgöra det också. För det var ju en kristen kompis till mig som sa det här. Jag läste ju det här i någon liksom kristen bok och det låter ju bra. Liksom. Och så började byggas bo, så är man inte medveten. För man lever kanske inte i ordet. Du behöver vaka över ditt sinne. Du behöver sätta på frälsningens hjälm. Det är jätteviktigt också. För det du tänker, det talar vi ofta ut. Jag vill att du slår upp Ordspråksboken 7 och 2 och 3. Ordspråksboken 7. Jag vill se om vi hittar den här. Och vers 2-3. Håll mina bud så får du leva. Alltså håll mina ord så får du leva. Bevara min undervisning som din ögonsten. Bind dem om dina fingrar och skriv dem på ditt hjärtas tavla. Det är därför jag tror att det är så bra det här när man hör predikning, att man skriver ner dem. För att det gör någonting när vi både skriver, vi lyssnar och vi ser. Det förändrar oss och förvandlar oss. Och skriv in dem på ditt hjärtas tavla. Bibelord, alltså Guds ord. Du behöver meditera och äta på Guds ord. Du behöver tala ut Guds ord över ditt liv, över svåra situationer. När man står inför problem, inför svårigheter, sök Gud för ett ord över det här som är jobbigt och tungt. Jag lovar att han vill tala. Och med det ordet sen kan du riva ner den där muren, det där hindret. För Guds ord är som pilar som går ut. Och fienden måste lägga sig för det. Så Guds ord gör någonting. När vi kommer ihåg Guds ord, när vi äter Guds ord, så lär dig Guds ord. Meditera på Guds ord. Tala ut Guds ord. Jag vet att förr, jag borde göra det igen, så hade jag massa bibelord utklippta på badrumsspegeln, på kylskåpet, liksom på mitt nattusbord, i plånboken. Jag hade dem överallt. Sen slutade jag med det. Jag vet egentligen inte varför jag gjorde det. Men det var ju jättebra när man klev upp på morgonen och skulle borsta tänderna. Så stod man där och det där ordet gick ju in. När man gick till kylskåpet så såg man det där ordet. Och det bara gick in utan att man ens tänkte på det. För alla ord du samlar på dig, det kan du ta emot djävulen sen. Ta emot problemen, svårigheterna. Det som är tungt. Så vi behöver samla på Guds ord och äta det. Då blir också sinnet förändrat. Djävulen får liksom inte plats här uppe. För det är fullt av Guds ord. Det är så små enkla nycklar, men så viktiga. På vår skola, jag jobbar på en kristen skola, så har de en sån här bibelord i veckan. Liksom. Och eleverna bara, varför ska vi ha det här bibelordet? Men nu när man träffar eleverna som vuxna så säger de ofta, liksom, vi hade ju en massa bibelord på kristna skolan. Och det är ju jättebra, jag har använt dem flera gånger. Och då har kanske inte många av de här varit överlåtna eller var överlåtna. Men Guds ord går in och det förvandlas, det gör någonting med oss. Det här betyder att man har en jag vill förändras attityd. När man gör de här grejerna som man kanske inte har gjort förut, gör nya saker. Jag nöjer mig inte med mindre för att det ska bli en förändring i mitt liv. Jag ska ha de här bibelorden här. Jag kliver upp på morgonen. Jag ställer min klocka tidigare. Jag bara vill se en förändring i mitt liv. Det är det här som får till den här desperationen. Lite av det behöver vi liksom kliva in i den här tiden, tror jag.
Hur får vi en förändring? Jo, genom uthållighet. Vi måste skapa goda vanor, har jag också skrivit. En gång är ingen gång. Två gånger är inte många gånger heller. Utan det här behöver vara fortsätta, så man bara känner att jag har inte läst Bibeln idag, jag känner mig så naken. Jag har inte varit med Jesus idag, jag känner liksom att jag känner mig tom. Och det blir när vi liksom har banat in den här vanan i våra liv. Du behöver be i tungor. Växla med ditt böneliv. Be i tungor, be på svenska, be ut Guds ord. Gör det spännande i ditt kristna liv. Jag har 4 nyfrälsta tjejer från New Age-världen nu då, som har kommit, som jag har i min cellgrupp. Och det är väldigt roligt med de här, men det är ju ganska tidskrävande. Och det tar mycket tid, för de undrar över allting. Och de kan inte be, och de tänker sina böner, och de är inte vana att be. Men de får börja skriva böner nu. Det kan man också göra. Och man kan börja läsa Bibeln högt. Och någon tjej skickade en bild här förut, och så hade hon lagt en kudde, och så hade skrivit Jesus på kudden. Och så sa hon, nu sitter jag och pratar med kudden, Gunilla, för det är Jesus för mig nu. För att hon var tvungen att få se honom liksom, och ha en bild. Alltså Gud bara älskar när vi är kreativa, för att vi längtar och vi sträcker oss. Så våga liksom testa olika saker, för att jag längtar efter Jesus, jag vill ha mer, och jag nöjer mig inte med mindre. Den här tjejen bara, jag vill ha Jesus i mitt liv, jag måste få mer av honom. Så har hon skrivit Jesus på kudden där och börjat tala. För att jag måste få höra honom, jag måste få liksom en bild av honom. Och sen fick jag ett sms nu under lunchen, det fungerar ju bra. Så att pröva. Inget i världen kommer ges till dig för att liksom du är snäll eller för att du trugar och ber. Utan vi måste strida för våra saker. Jag tänk på det. Ja, men jag är ju en snäll människa. Jag hjälper till, och snälla Gud, ge mig det. Nej, du måste kriga. Du måste rycka loss i andevärlden. Det vinns genom krig och erövringar. I Jesu namn. Du, vi får ingenting för vi är snälla. Djävulen liksom vill lura oss med det. Ja, men jag kan göra bra saker. Nej, du behöver kriga. Vi behöver be. Som att vi förstod att vi hade en fiende och har en fiende. Många kristna förstår inte det. Vi lever i ett krig. Jag vill inte leva i ett krig. Du lever i ett krig ändå, oavsett om du vill eller inte. Det är ett krig mellan ont och gott. Och det är bara liksom att ställa sig i ledet och bara, nej, nu räcker det. Jävel, du har ingen rätt att stjäla min glädje. För Guds ord säger att Jesus var smord av glädjens olja. Och jag är i honom. Så jag är också glad. Och jag har övervunnit tillsammans med Jesus. Hör du? Alltså liksom att ta auktoritet i ditt kristna liv. Jag är så trött, jag orkar inte. Skaka av det djävulen och hans lögner och bara, nu räcker det. Vi lever i det här kriget. Jag hörde en gudsman som sa det, en afrikansk kille som var i vår församling och predikade för många år sedan. Han sa att jag har lärt mig varje morgon, jag kliver inte ur sängen förrän jag har sagt, djävul, du är bunden. I Jesu namn, du rör inte min familj idag. Jag talar ut Guds frid i vårat hem. Och sen går han upp, för han vet att det är en kamp. Nu var det ett muslimskt land, så det var väldigt liksom farligt att vara kristen och så där, så att han hade lärt sig att strida i anden. Men jag tror att lite av det behöver vi ha, och vara medvetna om att det är ett krig. Att ta auktoritet. Jag vet att jag fick en sån här astmatisk, jag vet inte vad det var för något. Jag fick någon hosta som inte gick över i alla fall. Och jag hostade, och jag var hos läkaren, och de sa att det hade blivit något kroniskt, och det var i luftrören, och det var fruktansvärt jobbigt. Och jag tog det med mina vänner, kan vi be för det här liksom, och kan ni bara hjälpa mig att bryta det här? Och de gjorde det, men det hände ingenting, utan jag fortsatte hosta. Och det blev såna här fruktansvärda hostattacker, så det var ju jobbigt för folk omkring och för mig själv. Och sen efter 3-4 månader så vet jag, de säger så här, nu har vi tröttnat på din hosta, nu räcker det. Nu gör vi så här. Nu fastar vi och ber för att hon ska bli av med sin hosta. Och vi nöjer oss inte med mindre. Hon ska bli av med sin fasta. Så imorgon, Gunilla, då bara går upp som vanligt. Och vi fastar för dig. Och Jesu namn ska det sluta, för nu får det vara nog. Och jag bara, jaha. Och jag bara, vilka vänner? Ja, men okej. Och jag vet att på morgonen när jag klev upp så visste jag att de var ju början att fasta för mig. Och jag vaknade med att jag hostade upp jättemycket slem. Och jag bara tänkte, okej, hur ska det här gå liksom? Men det var enda och sista och första gången jag hostade den dagen. Sen har jag aldrig hostat mer. Bara det att de hade bestämt sig. Nu räcker det.
Och det där gjorde någonting med mig, att de talade ut i andevärlden, de talade om för mig, de talade om för Jesus, de talade om för djävulen att nu är det nog. Vi vill se en förändring. Och lite av det där behöver vi. Jag vill ha en förändring i mitt kristna liv. Jag kan inte leva det här mediokra kristna livet. Jag måste få se en förändring. Jag måste få bli desperat och överlåten till Jesus. Änkan och domaren känner ni igen. Änkan som kom varje morgon och bara, ge mig min rätt. Och domaren bara, vilken jobbig kvinna. Hon får inte sin rätt. Och han stängde dörren och bara, ge mig min rätt nästa dag. Ge mig min rätt. Jag har rätt att få ut min rätt. Och han bara, orkar inte med henne. Så till slut så gav han ju henne. Lite av det där, Gud! Jag nöjer mig inte med mindre förrän jag ska få ut. Jag ska bli andefylld. Jag ska ha det här, Jesus. Jag vill se det här helande undret. Jag nöjer mig inte med mindre. Jag tror Gud älskar när vi kliver upp ovanför oss själva. Gör nya saker som Hanna sa. Ha visionen klart. Vad vill jag? Jag vill det här, Gud. Det kostar att förändras. Och det är jobbigt att förändras. Men det gör någonting med oss. Förändring gör dig ovanlig och annorlunda den här tiden. För människor är bekväma. Vi tycker om det här vanliga, lugna som vi alltid har levt i. Ni vet ju det när man ska byta ett datasystem på skolan. Och så kommer man dit och så ska alla datorer startas om. Och man har fått nya grejer och så ska det uppdateras. Och så ska man lära sig något nytt. Och man känner bara, ah, det gamla var mycket bättre. Jag vill inte ha det här systemet. Jag fattar inte det här. I alla fall är jag sån. Och det kan man ju lägga in på det kristna livet också. Vi behöver förändras. För förändring, det gör oss strålande. Det gör oss vackra. Det gör att vi talar om Jesus. Det syns på oss att vi lever i den här förändringsprocessen. Och vi nöjer oss inte med mindre. Jag har en elev. Jag har ju gått ut, den här klassen går i ettan på gymnasiet nu. Men jag tror jag berättade för dig i somras om min elev Viktor. Alltså en fantastisk kille. Han har inte mått bra, han har varit hemmasittare. Och han har liksom inte brytt sig om skolan. Inte orkat, han har haft flera diagnoser. Det här är öppet så jag kan prata om det. Jag träffade honom igår så jag sa att jag kommer vittna om dig. Gör det fröken, det får du. Så härlig kille. Han struntade i skolan. Han gick in i väggen, orkade ingenting, ville ta sitt liv, deprimerad. Var hemmasittare 1,5 år. Så han missade halva 7:an och hela 8:an. Och hans föräldrar var förtvivlade. Och vi nådde inte killen och BUP nådde honom inte. Han började träna. Och byggde upp sig. Slog sönder allt hemma, alla vitvaror. Var aggressiv och arg. Och vi visste inte hur vi skulle få till att han skulle komma till skolan. Och så åker vi ju alltid med niorna till Polen. Till Auschwitz och Birkenau. Och vi har alltid med oss ungdomsledare från kyrkan. Så de får chans att möta Gud. Jag jobbar på en kristen skola. Och eleverna brukar ofta längta efter den här resan. Oavsett om de är kristna eller inte. För det är en spännande resa. Liksom. Med allt det här historiska. Plus den här. Och samt de här tiderna med att man får lära känna Gud om man inte har en relation med honom. Och då ringde hans föräldrar och sa att vi vill att våran son följer med. Och jag kände bara, nej det går nog inte. Han har inte liksom gått i skolan på så länge. Och han är aggressiv. Ja men vi skickar med en massa ångestdämpande mediciner. Så jag fick med mig en hel dosett. Med liksom grejer hela tiden. Och han skulle följa med. Ja vi får väl se hur det blir då. Men han fick följa med. Och redan efter ett par kvällar så hade vi ju möten med Gud där och ungdomsledarna ledde det här. Och då säger de så här att, vad längtar du efter? Du går i nian nu, du ska ut på gymnasiet. Hur ser din relation ut med Jesus? Känner du honom? Längtar du efter mer av Gud? Nu skriver du ett brev till Jesus, vad du vill se i ditt kristna liv. Och har du inget kristet liv, tala om vad du vill att han ska göra. Och då skriver den här killen. Gud, om du älskar mig, om du bryr dig om mig så vill jag att du tar bort varenda diagnos. Jag vill börja skolan igen. Jag vill få tillbaka ett liv. Jag vill inte ha ångest. Jag vill leva istället. Finns det Gud? Svara på min bön. Och jag minns den här killen. Han skrev det här brevet i tro. Och vi började be för honom, vet jag där. Och han hör, säger han, hur något knakar till i huvudet. Hur det bara justeras liksom. Som precis Gud bryter de här diagnoserna. Och han grät. Hela den kvällen, det var en stor pöl minns jag. Ni vet en 16-årig kille som sitter och gråter. Men han grät och grät och grät. Och där blev den här killen förändrad, förvandlad. Han gick ut med bara B och A i betyg. För han har haft F i alla ämnen. Alltså det är en förändring. Och han tog den här förändringen och fick den av Gud.
Det är för, han går ettan på gymnasiet nu. Och han, jag möter honom ibland på tunnelbanan. Han älskar Jesus. Så strålar de killen. Och jag vet att efter vi kom hem från Polen så ringde hans mamma och pappa och sa, vi vet inte riktigt vad som har hänt med våran son. Men vi vaknar klockan 5:30 varje morgon. Att han är uppe på övervåningen ber och lyssnar på lovsång. Det har aldrig hänt. Han ligger och sover hela dagarna. Och det verkar som att han ber i tungor där uppe. Vad har hänt? Totalt förändrad. Och jag vet att när jag träffade honom i skolan sen så kom han med en bibel helt plötsligt. Och så sa jag, har du köpt en ny bibel? Ja, jag fick den när mamma och pappa sa han. För att titta, sa jag. Men den är ju helt understruken. Ja, men jag läser ju bibeln varje dag, fröken. Gör inte du det? Jo. Och då hade det gått ett par veckor och den var helt liksom sönderläst nästan. Han satt längst fram i skolan och bara lyssnade på allt man sa. Man slängde ut honom efter varje lektion för att han var så odräglig och så jobbig med alla sina... Han kunde inte sitta still. Totalt förändrad. Han vittnade på nians lunch innan de gick ut att Jesus har förändrat mitt liv. Jag älskar honom. Jag kan dö för honom. Jag vill följa honom hela livet och jag ska vinna hela min gymnasieskola för Jesus. För han har förändrat mig så. En villighet till förändring. Han kliver upp på morgonen. Totalt överlåten. Han hade en desperation. Och det var liksom, nu får det vara nog. Jag nöjer mig inte med min... Gud, om du kan. Och där gjorde Gud någonting. Ungdomar behöver förebilder. Lever du i förändring? Lever du i desperation efter Jesus? Vad ser tonåringar när de ser på dig? Ser de att du älskar Jesus? Ser de, hör de dig be? Hör de dig liksom tala om Jesus? Eller vem är du för tonåringar och ungdomar idag? De behöver oss som förebilder. Och ibland tänker jag att det är vi som får dem som förebilder istället. Gud håller på att förändra många ungdomar. Men vi behöver ta det här tillbaka. För Gud älskar medelålders. Gud älskar kvinnor. Gud vill sätta passion och eld och överlåtelse i oss kvinnor. Så vi kan få entusiasmera ungdomsvärlden, andra kvinnor. Halleluja. Och när vi lever i den här förändringen, i den här desperationen och i den här överlåtelsen till Jesus, och vi har landat i det liksom och bara bestämt oss, då kommer vi också in i en vila. Då blir det inte där, jag måste, jag ska, och jag är så dålig kristen, jag ska hela tiden. Nej, du kommer in i en vila, att du bara vet att du vet att du lever i Guds vilja. Och du gör allt det som liksom på dig anbekommer. Du överlåter Jesus, och i det då kan du vila och hämta frid. Du blir fri från bekymmer, du blir fri från stress. Det är något märkligt i det. Men när vi liksom överlåter oss och blir desperata, så kommer vi också in i en vila. Vi har lärt oss att lita på Gud. Och det är dit vi behöver komma. Att det bara syns att vi är trygga. Vi får ett övertag i anden. Och i det så kan vi också njuta varje dag. För vi är över varje omständighet. Vi är över varje bekymmer. För vi har gett våra liv till Jesus. Det spelar ingen roll vad som händer med mig, Jesus. Jag vet att du är ansvarig för mitt liv. Och du tar kampen, du tar fighten. Vi är överlåtna. Får jag ta en liten story? Vi ska ju fika här snart. Men jag vill bara ta en story för jag tycker att den är så fantastiskt bra. Jag hörde den när jag var på Nyhem. Du kanske har hört den. Jag tror att det är Reina Bonke som berättade den. Den gjorde någonting med mitt hjärta. Det är en story, en påhittad story, men den är väldigt, väldigt bra. Och handlar också om överlåtet hjärta. Att våga ge Jesus sitt hjärta. En man ägde ett stort hus med palmer och han hade utsikt mot havet. Och han var så nöjd med sitt hus. En dag så knackade på dörren. Mannen går och öppnar, utanför står Jesus. Och mannen bara, hej Jesus. Och Jesus bara, hej. Åh, vad kul, vill du hyra ett rum hos mig? Jesus bara, absolut. Åh, vad härligt, du får det bästa rummet liksom. Högst upp där ska du få. Och Jesus checkar in där. Och sen eftermiddagen kommer, knackar på dörren igen. Och mannen går och öppnar. Och precis när han öppnar så ser han, där står djävulen. Och det blir värsta kampen. För djävulen sätter ju in foten i dörren. Och mannen bara, nej, stäng, jag vet inte att du kommer in här. Och det blir en kamp. Och till slut så
drar han igen dörren och han är helt slut efter det här. Han bara tänker, Jesus bor här, varför gör han ingenting? Så han går upp och så möter han Jesus och så säger han, Jesus, varför gjorde du ingenting? Och så tittar han på Jesus och ser in i Jesus ögon och så bara, oh, förlåt Jesus. Nej men du bor här i det här rummet. Jesus, ta hela övervåningen. Jag vill att du bor hela min övervåning här. Bara ta allt det här. Och Jesus säger tack. Och så går det någon dag. Och mannen är nöjd och glad. Och sen knackar det på dörren igen. Och han ska precis öppna precis. Och så där utan förstår ju djävulen igen då. Och det blir den här slagsmålet, den här kampen, frustrationen igen. Och till slut så bara efter många om och men så kan han dra igen dörren. Och han är helt slut igen och bara, vad är det här för någonting? Och så går han upp och så möter han Jesus och så, förlåt Jesus, du bor ju bara på övervåningen. Alltså du får hela mitt hus Jesus, jag vill inte ha den här kampen. Ta hela mitt hus, här är nycklarna. Och Jesus säger, tack. Det går någon dag och det knackar på dörren. Och mannen ska gå upp och så bara, vänta lite, så nu tittar han i nyckelhålet och bara, djävulen. Så han bara, Jesus, du har besök. Nu fattar han vad han ska göra liksom. Så han, och Jesus kommer ner för trappan där och bara, okej, jag tar det. Och Jesus går och öppnar dörren. Och när djävulen ser att det är Jesus som står där så bockar han sig och slängkappan faller ner så här. Och så säger djävulen, åh förlåt, jag ser att jag har kommit till fel hus. Då behöver vi ge Jesus hela vårat liv. Vi behöver bli överlåtna, desperata. Vi kan inte hålla saker för oss själva utan flytta in överallt Jesus. Gör rent i mitt hus. Förlåt mig Jesus. Göra upp med saker som Camilla pratade om och inte ha en liten dörr öppen. För då blir det att vi får ta den här kampen. Men har vi vågat lämna över våra liv så ta Jesus kampen med glädje. Och låter oss vila.